Tack Mika för att du påminner mig om klockan. Men nu har ni fått lite tid att prata av er med varandra. Om ni inte har gjort det så skulle jag be att ni hälsar på den som sitter bredvid och önskar god fortsättning. Enligt traditionen så ska man ju säga det idag, eller hur? Ja. Så jag säger det igen då till alla. God fortsättning. Så roligt att ni är här ikväll. Jag heter Örjan Järeskog och kommer att vara lite av er värd här ikväll. Jag har bjudit in ett antal vänner som kommer att spela och sjunga för er här ikväll. Med oss också, vi får sjunga tillsammans. Jag ska snart presentera dem, men Märta Ekström, också välkommen Märta, som jobbar i Hamnkyrkan, som ska ha en liten appell för oss längre fram i programmet. Så varmt välkomna. Vi kommer ha lite glöggmingel också efteråt, så ha inte så bråttom hem, utan träffas och prata med varandra lite grann efteråt. Så ska vi knäppa våra händer och så ber vi till han som är orsaken till att vi samlas. Han som öppnade vägen till himlen. Han som kom ner ifrån himlen och blev människa. Tack Jesus Kristus för att du kom till vår jord. Tack Jesus Kristus att du är närvarande ikväll i våra hjärtan. Och att vi får välkomna dig mitt ibland oss. Tack för att du berör våra hjärtan än en gång när vi samlas så här. Tack för alla sånger. Tack för att du finns i sångerna, i texterna. Tack för att du kom och vände på mörkret så att det blev ljus igen. Tack att du är med alla som medverkar ikväll. Tack för dina välsignade händer över den här samlingen. Vi prisar dig. Amen. Så, nu välkomnar jag upp här så ska vi börja med, ja kanske vi ska, ja, Gesa Polony. Ja, det är inte lätt. Jätteroligt att ha Gesa här som spelar på fiol. Jag ska bara, innan vi ska sjunga Nu tändas tusen Julius, Göran Åvling också med, du kan ta plats vid orgen så länge, så ska vi sjunga. Kanske inte alla vet vem du är, för du kommer ju vara med här och spela ganska mycket fiol ikväll här. Så vem är du? Var kommer du ifrån? Jag är född i Ungern, i Budapest. Jag kommer därifrån och är i Oskarshamn nu i 33 år. Och det är konstigt att jag fortfarande finns människor som jag inte träffat. Eller jag brukar säga som jag inte fick spela för. Så jag är jätteglad för varje chans som när jag får göra det. Mm. Vi kommer tillbaka. Jag ställer lite frågor sen också till dig. Nu får du sitta ner och sjunga. Eller du spelar med. Jag har sagt till Gesa att han får spela med hur mycket han vill. Även när vi sjunger de här sångerna tillsammans. Vi ska sjunga tre sånger tillsammans. Och vi ska börja med en av julens salmer, Nu tändas tusen julljus. Och ska vi stå på och sjunga den tillsammans? Kanske det första gången du sjunger den i julen. Så vi får se. Nu
stjärna över Betlehem och låt ditt milda ljus få lysa in med hopp och frid i varje hem och hus. I varje hjärta varmt och mörk, sen du en stråle blir, en stråle av Guds kärleksljus i signad juletid. Varsågod och sitt. Nu välkomnar jag upp Sissi och Sebastian Laxo, Mikael Wirsén och Ann-Charlotte Wirsén. Jätteroligt att ha paret Wirsén här också med oss ikväll. Jätteroligt. Mikael som spelar piano och Ann-Charlotte ska spela lite percussion här. Gesa, när började du spela fiol undrar jag? Jag var lite över 5 år när jag började spela fiol. Och det lät vackert från början, måste jag säga. Många säger att det kan låta hemskt när ett barn spelar. Ingenting är fel. Det finns ingen barn som spelar förfärligt, tycker jag. Bara den gör någonting och skapar en ton. Jag lyckades med den och det satt fast. Än idag har jag den klangidealen i mitt huvud. Jag ska åstadkomma den. Men du började spela med efter noter? Eller hade du gehör från början? Så? Från början var det gehör naturligtvis i familjen. Men sen, jag var så lycklig lottad. Det finns en, ja, han fanns. En fantastisk kompositör och pedagog. Zoltán Kodály hette han. Som lärde oss den där solfa. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Och då är det inte bara C som är do, utan alla toner kan vara do eller re. Relativ solfa. Han ville också att alla barn, alla vuxna ska sjunga. Som i Sverige. Så när jag kom till Sverige jag tänkte jag, jag är hemma här, för här också sjunger allihopa. Och det, så sen kom noterna också när jag var 7. Och då började vi skriva noter, läsa noter. Sen har du spelat många olika slags musik, vad jag fattat. Ikväll ska vi få höra ett stycke från en opera också, bland annat. Men även alla julsånger. Men olika genrer, alltså. Du tar det mesta. Har jag rätt? Du har fullständigt rätt. Absolut. Som jag sa, varje chans Gud ger mig att ta emot. Egentligen all sorts, alla genrer är färdiga där uppe. Några tar den som hårdrock, några tar den som klassisk musik, några tar folkmusik eller kyrkliga sånger. Får man vara en del av sammanhanget, i sammanhanget, då är man i alla fall välsignat och kan säga tack. Det är bara så. Jag fostrade också, eller inte fostrade ungdomarna i Oskarshamn och Kalmar län till exempel, till att det finns ingen dålig musik. Det finns bara sämre musiker. Ja. Så, och då är det ett viktigt uppdrag och nästan plikt att syssla du med musik, då ska du hela tiden vårda det. Öva, öva, öva. Och sen dör man ändå. Det är bara så. Tack så jätte och tack för att vi får ha dig här ikväll, Gesa, och ska njuta av ditt fiolspel ikväll. Fantastiskt, roligt, härligt. Och nu ska vi göra tillsammans. Nu ska jag läsa en text ifrån, om jag ser här nu då. Det här blir spännande. Matteus, glasögonen är hemma. Nej, ska vi testa? Nu ni. Ja, nu ni.
När Jesus var född i Betlehem i Judén på kung Herodes tid, då kom visa män från östen till Jerusalem och frågade: var är judarnas nyfödde kung? Vi har sett hans stjärna gå upp och har kommit för att tillbe honom. När kung Herodes hörde det blev han förskräckt, hela Jerusalem med honom. Han samlade folkets alla överste präster och skriftlärda och frågade ut dem var Messias skulle födas. De svarade: i Betlehem i Judén, som det står skrivet genom profeten: du Betlehem i Judaland, inte du minst bland juda furstar, ty från dig ska utgå en furste som ska vara en herde för mitt folk Israel. Och sen hoppar jag ner lite. De lyssnade till kungen och begav sig iväg. Och se, stjärnan som de hade sett gå upp gick före dem tills den stannade över den plats där barnet var. När de såg stjärnan uppfylldes de av mycket stor glädje. Och de gick in i huset och fick se barnet med Maria, dess mor. Då föll de ner och tillbad det, och de tog fram sina skatter och överlämnade gåvor till barnet: guld, rökelse och myrra. Tack för glasögonen. Du som
Nu ska Geta och Mikael få fortsätta här med faktiskt ett stycke från en opera som heter Cavalleria Rusticana, som betyder bondeheder. Jag googlade faktiskt på det. Exakt. Ja, bondeheder. Ja. Är det alltså en hedersam bonde det handlar om alltså? En hedersam bonde och en tragisk bröllop kan man säga. Mm. Egentligen 90% av all operor handlar om kärlek och död. Tyvärr, i många operor dör den viktigaste personen på slutet också. Och när jag var barn och satt i operahuset, det enda så hoppades på att när hon kommer ut på gatan, mamma, lever hon ändå? Jo, det gör det. Och då lärde jag också någonting som sen blev mitt liv som yrkesmusiker också. Vi kan dö på scenen, men sen ska vi leva vidare. Och det är så skönt att få dö på scenen. För att man skänker sin kropp och själ. Det är så. Vem har gjort den här operan? Det är en italiensk opera. Italiensk opera, Mascagni, Pietro Mascagni, som skrev den. Och den operan brukar spelas tillsammans med Leoncavallos Pajazzi. Det är två enaktsoperor. Mm. Då lyssnar vi på Intermezzo från Cavalleria Rusticana. Musik är ju fantastiskt, hur du kan beröra våra inre strängar. Precis som fiolen har strängar så berör den våra inre strängar som vi har. Tack Esa, för tack så mycket. Det kommer mera.
Nu, Sissi, ska vi höra på. Först ska jag läsa. Jag ska läsa ifrån Lukas, det andra kapitlet och vers 6 och 7. Står det så här. När de befann sig där var tiden inne då hon skulle föda. Och hon födde sin förstfödde son och lindade honom och la honom i en krubba eftersom det inte fick plats i härbärget. Speglas i ditt öga. Vem tog mörkret bort i hedas blick din första natt? Vem har flätat kronan av storm kring din panna? Vem har fört revise till mitt stall, min kära skatt? Thank you.
himmel som jag sjunger i min fön. Vem har tänt en stjärna som speglas i ditt öga? Himmel, diamanten över staden Betlehem. Himlen i min famn, melodin av Carola och Erik Bad hade skrivit den texten. Fantastisk sång. Ska vi ta fram Bibeln igen. Från Lukas 1 och nu ska vi låna de där glasögonen igen tror jag. Oj. Jag försökte bläddra den. Du försökte bläddra och jag knuffade undan dig. Lukas 1 och 28. Ängeln kom in och sa till henne: gläd dig, du benådade, Herren är med dig. Hon blev förskräckt vid hans ord och undrade vad denna hälsning skulle betyda. Då sa ängeln till henne: frukta inte, Maria, du har funnit nåd hos Gud. Se, du ska bli havande och föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högstes son. Och Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron. Han ska vara konung över Jakobs hus för evigt. Och hans rike ska aldrig få något slut. Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to the blind man? Mary, did you know that your baby boy will call the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again, the lame will leave, the dumb will speak the praises of the Lamb. The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again, the lame will leave, the dumb will speak the praises of the Lamb.
Nu ska ni få vara med och sjunga igen. Stilla natt blir det nu. Så att vi ska stå upp så får ni röra på er lite grann också. Det är ganska skönt. Det här finns mycket. Man kan berätta om den här sången. Och du har någonting här. Mycket aktuellt. I förrgår hände det i Hamnkyrkan, fick jag höra. Att där satt 40 ukrainska barn och folk som sjöng Stilla natt på ukrainska. Och jag kan också berätta, idag såg jag i ungersk tv-sändningen att på nyårsdagen, mitt i Budapest, i cirkus. Nu är jag rörd. 120 barn från Ukraina som gick i artistskolan, akrobatskolan, flydde med sina föräldrar, och nu är det de som ger hela showen på nyårsdagen. Ja. Ja. Så stilla natt. Ja, stilla natt. Kanske vi ska ha det i åminnelse när vi sjunger den här sången då. En önskan till alla, inte bara ukrainska barn, utan till de som inte kanske upplever en sån stilla tid just nu. Att vi får ge dem en tanke när vi sjunger Stilla natt. Rikta en tanke, en bön till alla de som inte upplever en stilla natt. Den här natten som ligger framför.
Herre, vi ber om din frid, Herre, över oro, ångest, mörker och kyla. Vi ber, Herre, om dina välsignade händer över den som ropar efter värme, trygghet och tillhörighet. Herre, tack för att de ska få uppleva en stilla natt den här natten som kommer. Amen. Varsågod och sitt. Välkomna Sebastian och Sissi. Så ska vi fortsätta. Så ska Mikael få vila lite. Och Gesa också. Du får vila lite. Vi ska läsa egentligen från, vill du läsa Sebastian eller Matteus där? Allt detta skedde för att det skulle uppfyllas som Herren hade sagt genom profeten: se, jungfrun ska bli havande och föda en son, och man ska ge honom namnet Immanuel. Det betyder Gud med oss. Där kommer nära till.
knä ska böja sig, för du är kungars kung. Så fick han namnet Emanuel, Jesus. Nu tror jag inte. Jo, det var ett bibelord, ja. Precis. Vi väntar på att Sebastian läser där. Och nu blir det en tamburin. Det skyndade iväg och fann Maria och Josef och barnet som låg i krubban. Och när de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det förundrade sig över vad hedarna berättade för dem. Go tell it on the mountain. Kanske hedarna gjorde, de var ju de första. Sen har vi fått reda på det här också. Får jättegärna vara med i refrängen här och sjunga om ni vill. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain. Julvisa först av Gesa och Mikael innan Märta. Märta sitter och är jättesugen här nu på att komma. Ska höra med församlingen här om ni vet vem som har skrivit den här julvisa. Texten är faktiskt så här, jag ska läsa den. För ni kommer få den instrumentalt bara. Giv mig ej glans, ej guld, ej prakt.
Giv mig Guds ära änglavakt och över jorden frid. Vem har skrivit den här? Man får gissa. Sibelius har skrivit musiken. Vem ska man skriva texten då? Ja. Zacharias Topelius. Rätt. Från Tero förstås där ska det ju vara. För de här båda är ju från Finland då. De här som har gjort den här sången tillsammans. Så. Musikstycket. Men nu blir det instrumentalt. Varsågoda. Thank you.
Vad roligt att vara här. Vi har ju de här julgudstjänsterna tillsammans nu. Det är tredje året, tror jag. Fast första året var det pandemi, så då hade vi ju spel in, eller hur det var. Men i alla fall, och det är alltid uppskattat, tycker jag, man hör efteråt att det är roligt att vara tillsammans ibland så här, olika församlingar. Och det är ju Frälsningsarmén också, och Hamnkyrkan och Pingstkyrkan. Så ni har kanske varit en del av er på de andra samlingarna i jul också. Jag tänkte nu att vi skulle läsa ett bibelavsnitt från Lukas evangeliet från kapitel 1. Och den som talar här, det är Zacharias. Zacharias var Johannes döparens far. Och det står här att han fylldes av helig ande och att han talade profetiska ord från Gud. Och då ska jag läsa vad det var han sa. Och det är från Lukas 1 och vers 68 till 79. Välsignad är Herren Israels Gud som besöker sitt folk och ger det frihet. Han reser för oss frälsningens horn i sin tjänare Davids släkt. Så som han för länge sedan lovat genom sina heliga profeter. Frälsning från våra fiender och alla som hatar oss. Han visar barmhärtighet mot våra fäder och står fast vid sitt heliga förbund. Den ed han svor vår fader Abraham att rycka oss ur våra fienders hand och låta oss tjäna honom utan fruktan. Rena och rättfärdiga inför honom i alla våra dagar. Och du, mitt barn, ska kallas den högstes profet, ty du ska gå före Herren och bana väg för honom. Så ska hans folk få veta att frälsningen är här med förlåtelse för deras synder, genom vår Guds barmhärtighet och mildhet. Han ska komma ner till oss från höden, en soluppgång för dem som är i mörker och i dödens skugga, och styra våra fötter in på fredens väg. Julevangeliet som vi läser på julnatten, det står ju i Lukas kapitel 2. Och det här är då från Lukas kapitel 1. Och Lukas 1, det beskriver händelserna som leder fram till Jesu födelse. Och vi har redan hört också något utdrag här. Det handlar ju om ängeln Gabriel som är på, han har fått uppdrag att komma till jorden. Och han kommer först till Zacharias, den här gamla prästen, och berättar för han att han och hans fru Elisabet, de ska bli föräldrar. Och han är skeptisk till det här Zacharias, för han är gammal. Och då så blir det så att han blir stum, han kan inte prata förrän Johannes då föds sen. Och sen berättas det hur Gabriel också får komma till Maria, den unga flickan Maria, och berätta att hon ska få en son och att hon ska ge namnet. Säg vad jag ska göra. Ska jag? Nu funkar det. Ja. Ja, men och då säger han till Maria att hon ska också få ett barn och att det ska heta Jesus. Sen får vi höra om när de här två gravida kvinnorna möts, Maria och Elisabet, i ett speciellt möte. Och så till sist också hur att Johannes föds då, Elisabets och Zacharias barn. Och han får tillbaka talet igen, Zacharias. Och varvet med de här berättelserna som händer här som är sammanflätade med Jesu födelse, så kommer det några så här poetiska avsnitt. Det är två stycken. Först är det när de här Maria och Elisabet möts. Då så är det Maria, och då ser hon en lovsång. Marias lovsång brukar vi kalla den för. Och sen är det andra här som vi har läst nu. Det brukar kallas för Zacharias lovsång. Och båda de här avsnitten, de har haft så framträdande roll i kyrkans historia. Precis som man har läst
saltarsalmerna och liksom gjort dem till sina egna böner och så, så har de här texterna också fått betyda då mycket för kristna genom tiderna. Och redan från 300-talet så användes de och gör fortfarande i kloster särskilt. Om man läste den här Marias lovsång på kvällsbönen och man läste Zacharias lovsång på morgonen. Så det har liksom finnits med mycket, de här texterna. Och det finns ju mycket man skulle kunna säga om liksom innehållet och så. Men jag har tänkt på två saker som jag ville lyfta fram. Och för det första är det när Zacharias säger: och du, min son, skall kallas den högstes profet, för du skall gå före Herren och bana väg för honom. Och här talar Zacharias om sin son som just har fötts, Johannes, som vi sen känner som Johannes döparen. Och när vi läser om när han växer upp och blir vuxen och så ser vi att han verkligen tar det här uppdraget på stort allvar. Han predikar ut i öknen och massor av människor som följer, som besöker han och lyssnar till han. Men hela tiden har han det här fokuset, inte jag, utan han som kommer efter mig. Alltså han är en sån vägröjare. Han banar väg för någon annan som ska komma, för att Jesus ska komma hit. Och precis som Johannes var en vägröjare, eller vad man ska säga, för Jesus, så är det också vårt uppdrag som kyrka att vara, som församlingar. Och var det en också som kristna. Och jag tänker på en sån här snöplog som åker fram på vintern och gör det framkomligt. Så man kan komma fram efter att snöplogen har varit. Vad viktigt det är med sådana. Och här handlar det ju istället då om att röja undan hinder. Så att Jesus kan få komma till människors hjärtan. Och att vi kan få möta Gud själv. Och vi kan fundera på vad det kan vara för hinder som gör att det här mötet inte blir av. Är det något speciellt idag? Och jag tänkte, kan det vara stressen och vår fyllda almanacka kan kanske vara ett hinder för människor att möta Gud? Eller okunskap om vem Jesus är, vad kyrkan står för egentligen. Kanske rädsla rent av, man undrar, Gud, är det någon man kan närma sig? Eller besvikelser från tidigare möten med kyrkan eller med kyrkliga företrädare eller så här. Och allt det här kan det säkert vara olika hinder. Och kanske det finns någon här idag som inte har riktigt fått fatt i tron och det är något som ligger i vägen. Eller vi känner andra som liksom funderar men inte hittar riktigt fram i det här. Men vårt hopp då är ju att det inte är kört och att inga hinder är för stora för vår Gud, som vi säger ibland. Ändå kan ju hinder ställa till det. Och då som jag tänker att vi som kristna, som kyrka, vi behöver liksom försöka identifiera vad det finns för hinder för människor att möta Jesus. Och så får vi lyssna till människors berättelser och så får vi be om att vi får vara med och röja undan de här hindren. Precis som Johannes var en vägröjare för Jesus. Det är ju annandagen idag och jag vet inte riktigt hur det är i Pingst och i Frälsningsarmén, men i Missionskyrkan där jag uppvuxen så har det varit en så här missionens dag, annandagen. Alltså ofta varit missionsinsamlingar med så här offergång och så här, man går fram och lägger mycket pengar på annandagen till. Och nu när vi pratar om det här med att röja väg så tänker jag, är inte det också mycket vad mission handlar om? Alltså vi kan ju inte få någon person att bli kristen eller förstå att Gud älskar dem eller så. Det kan ju bara Gud. Men vi kan liksom röja undan hinder och visa på en väg som man kan gå. Och kanske vara med och på så sätt bereda väg för Gud in i en människas liv. Det var den första. Den andra saken som jag tänkte på i det här texten, det är det sista som stod.
Han skall komma ner till oss från höjden, en soluppgång för dem som är i mörkret och i dödens skugga, och styra våra fötter in på fredens väg. Och det är lite omdiskuterat vad det här handlar om, den här verserna. Pratar Zacharias fortfarande om Johannes, sin son? Det vanligaste svaret är att han inte gör det, utan att här pratar han om Jesus istället. Och det som talar för det är dels att han säger att han ska komma ner till oss. Alltså han pratar om i framtiden, och Johannes har ju redan kommit, men Jesus, han ska komma. Och sen är det ju det här att han ska komma ner från höjden, och det låter ju lite mycket, ja, lite speciellt, inte som en vanlig människa. Men också är det att det här med en soluppgång för de som är i mörkret, det kopplar till flera profetier i Gamla testamentet om Messias som ska komma. Bland annat Jesaja 9, där det står om det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Och därför är det rimligt att tänka sig att det är just en Messias profetia också det här. Om en soluppgång för dem som är i mörkret. Och det finns ju mycket mörker omkring oss. Tyvärr kanske nära oss, och om inte nära oss så i alla fall längre bort. När det står om dödens skugga så vet vi att det finns många som har firat jul den här julen i dödens skugga. Men mitt i den här verkligheten så kommer Bibelns budskap om att det finns ett slut på mörkret, om en soluppgång. Och ibland säger man att det är mörkast innan det blir ljust på morgonen. Och vi får som kristna hålla fast vid det här, även om det ibland kan upplevas naivt. Men det här, det är vår tro. Och allra sist så står det ju också att han ska styra våra fötter in på fredens väg. Och i en värld sargad av krig, så vad är det vi behöver om inte fred? Och änglarna sjöng ju för herdarna också den första julnatten: ära åt Gud i höjden och på jorden fred. Julens budskap är fredens budskap. Att Gud vill frid och fred. Men också att det är som en uppmaning till oss i det här. Att våra fötter ska styras in på fredens väg. Och det påminner också om ett av Paulus ord i Efesierbrevet 6 och 15. Sätt som skor på era fötter villigheten att gå ut med budskapet om fred. Vi har ett uppdrag som fridsstiftare, fredsskapare. Och när det i samhället talas mycket om upprustning kanske och oroligheter, så har vi ett mandat att peka på freden och möjligheten till fred. Även om den verkar vara svår att nå, så kan vi inte glömma bort det. Och om vi kanske inte kan påverka världsläget så där väldigt mycket, vi kan be såklart, men vi kanske inte har den makten så där, så kan vi i vår vardag leva, börja i våra egna relationer, gå försoningens väg. Och det är inte heller så lätt. Men ingen har sagt att livet ska vara enkelt, har man hört. Så två uppmaningar från den här texten så här på annandagen. Och bana väg för Jesus så att fler får möta han. Och låta våra fötter gå fredens ärenden. Gå ut med budskapet om ljuset i mörkret. Det var det jag ville skicka med från Lukas. Vi ber tillsammans. Herre, vi tackar dig för att du kom till den här världen i ett litet barn, som ett litet barn. Och vi vill tacka dig nu för julens budskap om ljuset som besegrar mörkret. Och du ser den som just nu känner det som om mörkret har överhanden i sitt liv. Och vi ber dig, kom med ditt ljus. Kom med hopp och kom med frid och med fred också till den här världen. Tack att vi får vara med i din stora plan på något sätt.
Hjälp oss att röja väg för dig och hjälp oss att gå ut med budskapet om ljuset, om freden som vi har hört om. Tack att vi får komma till dig med allt. Välsigna oss. Amen. Stund för världen då Gud en människan till jorden steg ned för att försona världens brott och synder för oss. Han döde en smärta han led. Och hoppets stråle går igenom världen och ljuset utar i varje land och hav. Halleluja, och hälsa glatt din frihet, och helga natt du frälsning återskap. Frälsan krossat våra tunga bojor, vår jord är fri, himlen öppen nu är. Ut i din slag du ser en älskad bror och se din ovän ska bli dig så kär. Från himlen brakte frälsaren oss friden, för oss han ett steg i sin stilla grav. Du frälsning återskap.
skulle kunna hålla på ett tag till här nu. Nu kommer sista sången som ni ska få vara med och sjunga i. När ni suttit tysta så länge här. Dagen är kommen. Och det är ju en översättning ifrån latin. Den här sången skrev faktiskt på latin. Adeste fideles. Jag hade någon anteckning här på året också. 1743. Tänk att vi sjunger de här gamla sångerna fortfarande. Det är ju lite häftigt faktiskt, eller hur? 1700-tals sånger. Och ja, säger Sebastian nu. Han säger tidslösa. Och det är ju faktiskt så. Den här sången är ju sjungen i alla möjliga varianter och så. Och på engelska finns det ju också naturligtvis så. Men vi gör den på svenska. Och vi hoppar över faktiskt en vers. Vi hoppar över vers 3. Så sjunger de andra verserna. Nu får ni stå upp så får ni luft i lungorna. Och då låter vi Göran få ta ton på orgen också här nu. Varsågod Göran. Dagen är kommen, kärlek triumferar, Kristus är för oss i Betlehem. Hälsan och vägna väntar vår värld. O kom, låt oss tillbeda. O kom, låt oss tillbeda. O kom, låt oss tillbeda vår Herre Jesus. Bevara dig.
Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig av sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack för att ni kom och ha en fortsatt god jul, får vi nästan säga. Det är några timmar kvar på julen i alla fall. Ta vara på de timmarna och ta hand om varandra. Stanna gärna kvar på glöggmingel här ute. Tack för alla som har medverkat. Tack för Mikael, Ann-Charlotte, Göran, Gesa. Tack fantastiskt, Sissi, Sebastian. Och tack att jag fick vara med också. Tack alla. Ha det gott.